Här är vi och tittar lite på en gård här som har får och lamm. Och det har precis fötts första lammet. Och efter några timmar så upptäckte de att den hade fött en till mamma. Så det är ju rätt roligt. Det var första gången som fårskötaren hade varit med om det. Så här är vi nu och tittar lite på hur det ser ut på en fåruppfödning. När de har det fint och gott och de äter hö och de får vatten. Och hunden, fårhunden tycker om dem också. Så att, ja, en flock med får och livet på land. Ja, så här på vårkanten, det är fortfarande kallt ute, det har snöat och fåren liksom tycker väl inte är jätteroligt att vara ute kanske, men sen när det blir vår då kommer lammen springa omkring och leka ute i grönskan och ha det jättekul. Men tills dess får vi önska allt gott och ha det bra där ute efter det här lilla djurinspirerande programmet på jbtmedia.se. Thank you.